I denna genomgång ska vi göra uppgiften beräkna utan räknare du. Och då så har vi uppgiften 25 plus 25 gånger 6. Och då har vi någonting som heter PDMAS här. Det är en räkneregel eller en minnesregel. PDMAS, då börjar man uppifrån och går neråt så här. Och vad är detta? Jo, PD, P står för parentes, D står för division, M för multiplikation, A för addition och S för subtraktion. Och här behöver vi titta vad vi har för räknesätt. Det är det som styr nämligen, och då börjar man uppifrån och går neråt. Parentes, det har vi ingen här. Division, det har vi inte heller. Multiplikation, det har vi. Och då ska vi utföra den här multiplikationen först. Så då får vi 25 plus 25 gånger 6. Det är 150. Och sen tar vi additionen och 25 plus 150 är 175 som är det rätta svaret här.